Hej! Låt mig få presentera en av storsäljarna på Skin de sista 2-3 åren. Matsus Terasonic Intelligrip. Artikelbenämningen hos oss är Matsus Terasonic IGS. En vallningsfri skida med racebelag, gjord för i princip alla. Ända ner till den nybörjaren, ända upp till eliten faktiskt. Något tung kanske för eliten. Men den här har faktiskt varit topp 200 på Vasaloppet. Men den är gjord för att passa framförallt motionären. Prisvärd skida. Har ett spann som är unikt. Matsus har ju en skumkärna som är lindad, som de lever på, som gör att det är väldigt lätt att få fäste på alla deras skidor. Den här skidan då är då uppstuvad runt skinnet. Ni som har åkt skin vet ju att det är lätt att få dåligt glid på skinskidor om man har fel spann. Den här skidan, det är därför den säljer så mycket. Den här skidan fixar det, för de har en bärighet som gör att skinnet ligger liksom fritt när man står och stakar. Ytterligare då fördel, stor fördel, det är att den har den nya plattan, NIS-plattan som har kommit nu. Den finns bara på Matsus och Peltonen. Inga andra har den. Och den här funkar då, den nya bindningen som alla pratar om, Move Switch.0 på bara. Och den här flyttar bindningen 5 cm, 4,8 flyttar den. Och den här, då står man på skidan, behöver inte ta av sig den. När man åker, kommer till en backe, vill ha bättre fäste, så flyttar man fram bindningen. När man kommer upp för backen, efter första, till exempel när ni åker Vasaloppet och vill stå och staka på myrarna, då bara böjer ni ner, så flyttar ni bak bindningen, enkelt så. Så har ni superglid. Kommer till Risberg, ska åka upp till Risberg, då flyttar ni fram bindningen igen. Givetvis kan man också då sätta på den vanliga flyttbara. Och då har man ett litet verktyg som man då tar av sig skidan. Vill man ha bättre glid så tar man den så bara och flyttar bakåt. Vill man ha bättre fäste så tar man den så och så flyttar man bindningen framåt. Superfin skida, superfin lösning med bindningen. Vill ni veta mer och läsa om den, titta in på polde.se. Vill ni ha frågor eller har ni frågor om längder och allting sånt där, kontakta oss.